Nu kommer vi att kika lite närmare på pre LESS som är en av de två stora klumparna vad det gäller att använda sig av en preprocessor för att göra sin CSS-kod. Vi kommer att kika på hur LESS funkar och lite om hur vi gör för att använda LESS också. Vad är då LESS? kan ju vän av ordning undra över. Och Helt enkelt så är LESS en av de stora drakarna vad det gäller C-prep, CSS, processorer I LESS så får vi tillgång till ett stort bibliotek av dynamiska funktioner, variabler, nästling och mycket, mycket annat smått och gott. Det är mycket lätt och avsevärt mer effektivt att skriva och hålla ordning på CSS som man har skrivit med hjälp av LESS än om vi hade gjort det i vanlig CSS så att säga. Några av de sakerna som finns i LESS som vi kommer att använda oss av är variabler, Nestling, vi kan använda Mixins funktioner, vi kan importera filer och mycket, mycket annat. Jag tänkte att vi kan väl ta och kika lite grann på hur det funkar när vi använder LESS för det där. Så här ser det ut när vi använder oss av variabler i LESS. Jag använder ett snabel-a för att definiera att här kommer ett namn på exempelvis en variabel. Snabel-a är ett reserverat, kan vi kalla det för ord, i LESS så det är den som jag använder mig av hela tiden. Jag säger exempelvis at primary color och så ger jag en hexfärgkod på den där. Jag kan då i min body säga att bakgrundsfärgen ska vara den här primary color helt enkelt. Jag kan nu använda naturligtvis ordet primary color på massvis med ställen för att definiera upp en viss färg. och... Alla ställen som använder sig av primary colly color kommer att ändras när jag ändrar variabens värde här på den översta raden. Så där är vi en av många bra saker i eh, LESS och eh, det där var variabler. Vi studsar in på nästa bra grej. Nestling. Nestling innebär att du eh, Låt oss säga att du här vill definiera upp saker och ting som gäller för en navigation. I normala fall så kanske du skulle sagt att för NAV gäller det där och det där. Och för nav ul gäller det där och det där. Med en nästling så allting som liggs, om, om vi tittar på koden här, på första raden så skriver vi NAV och en måsvinge. ULen ligger inom den här måsvingen. Det betyder det att eh, saker och ting som ligger inom den här måsvingen för NAV är saker och ting som gäller för just NAV. Saker och ting som ligger inom för NAV UL är de sakerna som gäller för NAV UL. Jag tror, i alla fall hoppas, att det här kommer att bli tydligare vad det lider. Men om jag nu ville göra en regel för hur en nav-UL-LI skulle se ut så hade jag inte behövt att skriva orden nav-UL-LI. Jag hade helt enkelt bara lagt LI inne i UL-blocket på det här sättet. Nästa bra grej som vi får med LESS är stödet för MIXINS. Låt oss säga att jag vill då och då använda mig av lite Border Radius. Om jag definierar upp en MIXIN som jag gör här och jag skapar en MIXIN. Jag kallar den för My border, radius. my border radius är en mixin som tar ett argument. Argumentet är vilken radie som ska vara på den här eh, border radius. Jag kan nu definiera upp en mixin och eh, använda ett anrop till my border radius med en viss siffra eh, på flera ställen. och eh, Översättningen mellan en mixin och en funktion som jag har skrivit i många andra språk blir ju väldigt tydlig på det här sättet. Så en mixin skulle vi kunna översätta till en funktion i många andra språk helt enkelt. Så nästa grej. I LESS så finns det massvis med inbyggda funktioner. De här funktionerna gör det lätt för mig att hantera och manipulera saker och ting. Jag tänkte att vi skulle ta och promenera igenom en liten lista över saker och ting som finns som inbyggda funktioner i LÄS. Observera att ingen av de här funktionerna har jag gjort. Det här är funktioner som finns i språket i sig så att säga. Vi kan väl ta och kika lite grann på olika funktioner som finns för att eh, hantera färger. Eh, vi kan till exempel använda den inbyggda funktionen Lighten för att eh, göra en färg ljusare. Vi kan använda Darken för att göra den mörkare. Saturate, se till att öka mättnaden i en bild. Vi kan använda Desaturate för att minska mättnaden, det vill säga tona ner färgtopparna så att säga. Vi kan använda Fade In för att eh, lägga på lite mer opacitet. Vi kan använda Fade Out för att minska graden av opacitet. Vi kan använda funktionen Fade för att ändra opaciteten på en bild. Så det här var några av de funktionerna som har med färghantering i LESS att göra. Så jag tror vi har kommit fram till att LESS är inte bara ett smart sätt att skriva CSS på. Det ger mig dessutom en hel del saker extra. Flera grejer som vi kan göra. Matematikfunktioner exempelvis. Jag kan ta Percentage på någonting, jag kan runda av till ett heltal, jag kan använda seal eller floor för att avrunda tal uppåt och nedåt. Så det finns en del olika matematikfunktioner som vi kan använda också. Utöver de här inbyggda funktionerna som finns så kan jag ju naturligtvis göra mig en egen funktion också. Vi kan väl ta ett litet exempel på hur sådana saker skulle kunna tänkas funka också. Låt oss säga att jag har definierat upp en basfärg. Det är den här färgen som är helt enkelt min bas. där den jag bygger färgskalan runt omkring. 3498DB blir min basfärg. Jag sätter min basfärg på min H1 till exempel. Om jag nu vill använda mig av den färgskalan fast göra en färg som är lite mörkare än basfärgen. Jag kan då skapa en variabel som jag kallar för mörkare färg. Där jag kör en funktion som säger Darken. Den här basfärgen 10 Alltså den utgår ifrån basfärgen. Kör darken, det vill säga mörka till den här bilden med 10 Och resultatet blir mörkare färg och den här mörkare färgen kanske jag vill ha på mina p-taggar. Mycket praktiskt. Sådär, det finns ju en grej till som vi kanske inte har kikat på superduper mycket men det är definitivt en av de bättre grejerna som har med LESS att göra i alla fall om du frågar mig. Import är ett mycket mycket enkelt sätt du kan använda dig av för att helt enkelt splitta upp din CSS i filer. Där du på ett mycket mycket lättare sätt kan förstå dig på vilken funktionalitet som bör ligga i vilken fil. Låt oss säga att jag har en style.less och det jag vill göra är att splitta upp min CSS i fem stycken delar. Jag gör en mapp som jag kallar för LESS och i den här LESS-mappen så skapar jag filerna Reset, Base, Layout, Typography och Components. Jag kan då i min huvudstilmall som vi ser framför oss, den fil som då heter Style.less importera helt enkelt alla de här undersmå filerna och kompilatorn kommer att se till att importera alla dessa filer och skicka ut ur pre en fil som heter just Style.css. Att använda sig av LESS är ett som bekant mycket effektivt sätt att göra CSS på. Vi kan använda oss av inbyggda funktioner, nästling, variabler och mycket, mycket annat när vi använder oss av LESS. Och det gäller dessutom även för de andra prekomplatorerna vi kommer att kika på här idag. Sådär, jag hoppas att det här var en trevlig liten infart i alla fall till hur LESS funkar. Jag tänkte vi kan väl ta och kika på ett lite mer kodigt exempel på det där också. Tacka för mig så länge, hej på svejs.